Du, vi börjar faktiskt lida mot vårt slut här. Ja. Jag märkte ju att nu när vi pratar med statsvetarna så börjar de packa ner här runt omkring. Ja. Det är inte så mycket folk här. Det är bara de som river scenen, några poliser, några fiskmåsar. Foodtrucksen är kvar. Fiskmåsarna är verkligen här. Det är nu de, vad man säger, när katten är borta dansar råttorna på bordet. När människorna är borta så det är fiskmåsarnas järva fest då. Exakt. Jag undrar vem de röstar på i valet. Ja, de kommer ta de som hade bäst kyckling eller någonting. Ja, exakt. Någon av foodtrucksen. Hade du, på tal om den här, alltså igår så sa vi, eller tyckte jag att den dagen kändes som en hel vecka. Ja. Det är nästan samma sak idag. Du tycker det? Ja. Jag tycker idag har gått alltså, ganska fort. Det har gått, fort ja. Faktiskt. Det är för att jag tänker att igår var allting så... Man rörde vid allt för första gången. Exakt. Nu är det som att man bara... Man bor här. Man blev autopilot. Exakt. Exakt. Men vad tycker du har varit det absolut liksom, highlight med dagen? Jag tycker det är alltid intressant att få höra... Eller mötet mellan partiledarna och ungdomar tycker jag är väldigt intressant. Och sen... jag vet inte, jag har ingen speciell höjdpunkt. En höjdpunkt var att jag fick smaka på den här soulfooden som... Det här som filmades tidigare. Ja, jag sprang dit. De fick ju mycket mat, alltså. Ja. Jag var tvungen att smaka. Det var en höjdpunkt. Alltså. Ja, det var... Alltså jag blev macaroni så... Macaroni and cheese och kyckling. Oj, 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 oj. Det såg riktigt bra ut. Ja, det var grym. Men som sagt, det är liksom det är intressant och... Det är ändå speciellt. Det är liksom det vi träffade polisen idag. Eller du fick träffa polisen. Mm. Det var faktiskt men spännande ändå. Mm. Det känns som att hon har ju varit i sådana sammanhang flera gånger. De skickade fram sin mest rutinerade polis. Mm. Alltså, som ändå har jobbat i Järvaområdet i 16 år, har koll. Alltså, det är liksom det är ingen rookie. Nej. Hon kunde ju, vi jabbade, jag och hon. Så. Men det var väldigt kul. Och jag fick ju prata med Eagle Eye Sherry, vilket var väldigt roligt också att göra. Alltså en legend. Ja, men vi pratade ju om han igår. Jag vet, och han bara dyker. Men jag trodde han skulle sjunga, men det blev bara intervju. Nej, men alltså han har... Du hörde kanske att han ska till Frankrike och allt möjligt att spela. Han nej, jag missade det helt. Alltså, helt ärligt, jag tror jag åt den här kycklingen under den tiden. Just det. Nej, men... Det jag kan säga också är att allting som händer här kan man ju faktiskt ta del av i efterhand på vår YouTube-kanal. Så alla de här höjdpunkterna vi pratar om, de finns ju filmade och det är bara gå in på Järvaveckan live på YouTube eller at Järvaveckan på Instagram och ja, där finns alla klipp. Ja, och jag tror att det också sänds på... SVT också på, vet inte vad. Ja, men visst var det någon som hade skickat det? Ja, någon skickade en bild att det var med på TV och jag trodde att det var Efterlyst, men det var inte det. Nej, just det. Det var torsdag, det kanske är Efterlyst. Det vore ju väldigt komiskt om det var, så. Ja, men jag tycker att det är alltså väldigt intressant och väldigt nyttigt att få höra både partiledare tal och den här analysen som statsvetarna gör. Hur tycker du hittills att partiledarnas tal har varit liksom, har det varit som du har förväntat dig ett tal av ett partiledare eller har du blivit överraskad av någons tal hittills? Vi har ju hört Ebba Busch, vi har hört Johan Persson, det har varit Annie Lööf. Per tänkte jag säga, han heter Ulf Kristersson. Ulf Kristersson. Ja. Har det varit ett typiskt partiledartal eller har du... Ja, alltså det är inte så att jag lyssnar på partiledartal varje dag. Men nu har jag gjort det i två dagar. Så. Ja. Men det är lite... De håller ju talen som man tror att de ska göra. De tillhör ett parti och då är det lite så. Mm. Det känns som kanske Ulf Kristersson hade planerat sitt tal. Om man jämför med...
Johan Persson som det kändes som han freestylade lite. Ja. Och Annie Lööf var väldigt bestämd. Jag vet inte. Jag kan inte, det känns som de talade som de som man tror att de ska tala. Mm. Jag vet inte om du känner någonting speciellt. Nej, alltså jag tyckte det var intressant att först när vi pratade med statsvetarna och man frågade liksom så här om deras approach och deras stilar, att man sen kunde se på talen och bara ja, men, liksom vilken typ av retoriker de är, hur man rör sig. Så att man liksom fick en ja, men lite så försnack så man kunde syna dem lite i talet. Och bara, shit, det här är ju en strategi när du pratar så här och du gör de här. Alltså, jag vet inte, jag tyckte det var intressant. Ja. Sen märkte jag att jag vet inte om det var, det känns som alla partiledare har ett förband. De har alltid någon talare som pratar först och får igång publiken. Mm. Det visste jag inte, det har jag inte tänkt på. Ja, hejsan, snart kommer Ulf Kristersson och jag kommer prata lite, jag jobbar här. Lalalala. Men det är viktigt med hype man ja, i början, det vet ju du som artist. Ja, men det förstår jag. Kan inte bara gå upp ett helt torr och bara... Hej, jag är partiledare nej, för det här. Exakt. Mm. Men vad ser du fram emot imorgon? Imorgon så kommer jag ju köra snacket med, ja, men de här, med ungdomarna. Alltså jag tyckte ju, ungdomsduellen är ju det absolut roligaste hittills. Både, alltså igår fick jag göra det, du fick göra det idag. Nej, ja, jo, jag fick göra det idag och... Vi hade ju den här klockan här. Du alltså jag gjorde körde, fel. Vi hade en sån här kling. Aha, ja. Så när man får, jag tror en sån där typ som en klocka som när man får dricks eller någonting. Ja, men eller när man är på bara. Så här gammal hotell så var det kling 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 kling. Just det, så ska så, ja. Men så då, men... den använde jag när jag körde de här ja eller nej frågorna. Ja. Så var kling, då ställde jag frågan. Kling. Ja. Jag tror inte jag hörde den ens. Nej, jag vet. Det kanske var överdrivet, men jag tror att det blev någon sorts flow i alla fall. Mm. Men det kommer vara Socialdemokraternas ungdomsförbund, just det. SSU och Centerpartiets ungdomsförbund, CUF. Som ska gå head to head. Ja. Ja, jag ser väldigt mycket fram emot det. Och annat som händer under veckan är ju att artisten Pabi kommer hit. Wow. Vi kommer att få musik på stora scenen. Vi gillar ju de inslagen. Det kommer ju bland annat vara Bave, en artist här från Stockholm som är väldigt grym. Vi kommer att få höra musik från Napoles som på söndag också kommer att gästa mig på morgonen i studion. Okej, okay, så lite hon kör live och sen kör hon... Ja, hon gästar mig i frukost först och sen kör hon live på eftermiddagen. Ja, vad grymt. Och vi kommer också ha flera livepoddar här på scenen. Dialogiskt kommer hit. Imorgon eller? Nej, imorgon är det tankeställaren tror jag. Okej. Okay. Ja, för de som inte vet så kör vi ju livepoddar här direkt sänd på YouTube. Och imorgon så kommer jag faktiskt... att prata med experter och ungdomar angående bostad. Vi ska prata om hur, alltså om det ens är möjligt att flytta hemifrån. Sen kommer faktiskt Mona Mansrour hit för att hålla ett eget program. Och där vet jag att hon har väldigt spännande gäster. Men det måste vara, kan det vara podden som vi pratar om? Nej. Nej, Mona... kommer hit med Lina och Jelassi. Okej, just det. Och de kommer väl... ja, men de kommer göra en egen take. Jag tror, det är liksom... De där gästerna kanske var hemliga. Det kanske den var, men... men det är klockan 5 imorgon. Så ja. Missa inte klockan 5. Det blir väldigt speciellt. Just det. Och sen så har vi också vår statsminister Magdalena Andersson. Som håller tal på lördag klockan 9 här i Järvaveckan. 9 på kvällen? Klockan 7. Okay. Jag har tappat det lite grann. 9 på morgonen, klockan 7, 19.00. Nej, ja. Hon Magdalena Andersson kommer hit och håller tal på stora scenen 19.00 på lördag. Just det, tankeställaren med Melika Zakaria.
Det kommer... Så är det. Hon var ju med sist och pratade om gaming och e-sport. Idag eller? Nej, hon var igår. Okay. Det känns som förra veckan. Ja, jag vet. Det är så många program. Många program. Men hon kommer att prata om psykisk ohälsa i skolan bland annat. Just det. Och sen kommer faktiskt Viktor från Dialogis imorgon. Så det blir intressant. Live and direct. Live and direct. Och temat är den svenska samhällskroppen. Ideologiskt? Ja. Mm-hmm. Spännande. Men vad är den svenska samhällskroppen? Den svenska samhällskroppen. Det får vi reda, på imorgon. Ja, jag tänker... Dialogiskt, missa inte. Stort. Verkligen. Och på söndag så blir det också en massa annat kul som händer. Det blir NATO-frågan. Är det så? Det har dykt upp i varje liksom partiledare har fått den frågan om unga, hur NATO påverkar de unga. Ja. Vi kan ju få hit en person som kommer prata mer om NATO-frågan. Så fullspäckad, det är bara dag två idag, så ryck upp. Innan vi avslutar, vi har en pitch också. Ungdomar presenterar för en hård jury och ser om man ska... Alltså det är som Shark's Dent. Det är Draknas Dent Light. Så vi kör. Ayan, thank you. Tack så mycket. Tack för att ni har kollat. Vi hörs imorgon. Veckan!